Och då behöver vi se till att microbiten har ström. Och så får vi den här instruktionen att det är dags att parkoppla med microbiten. Så jag trycker på den knappen. Och här dyker instruktionen upp att man ska hålla A och B-knappen samtidigt och dessutom trycka på reset på baksidan. Så då gör vi det. Håller ner A och B och reset. Och då börjar det lysa. Pairing mode. Mm. Då går vi till nästa steg. Och nu dyker upp ett rutnät. Och det rutnätet ska man fylla i på samma sätt som vi ser på microbiten. Så då fyller vi i den här. Vi kopierar samma mönster till iPaden och trycker på nästa. Och nu kommer vi till en lite klurig fas. Och här kan det vara läge att vara två personer eller ha papper och penna i närheten. För när vi trycker på nästa här och vi trycker på A-knappen på microbiten så kommer det synas 6 stycken siffror på microbiten. Och de ska vi fylla i här i iPaden. Och man behöver göra det ganska snabbt innan de här siffrorna försvinner och det resetas så man får börja om från början igen. Så därför är det bra att vara lite observant. Vara två eller ha papper och penna. Så jag trycker på nästa. Mm. Och då försöker den koppla ihop sig. Och här får vi... Nu ser vi en pil på microbiten. Så då trycker vi på A-knappen. 1, 6, 0, 4, 2, 6. Och så parkoppla. Och då får vi ett bock. En bock på microbiten. Så då trycker vi på nästa. Mm. Och på microbit kan vi trycka på reset. Sådär. Så nästa steg då när vi har kopplat ihop microbiten med iPaden, det är ju att skapa kod. Mm. Och om man klickar på den här skapa kod-knappen, och vad är det som händer här, Nils? Nu öppnar din webbläsare på iPaden. Så, och den visar microbits egen hemsida med deras 4 editors som finns där. Men om du vill använda någon annan webbsite där det finns en editor så kan du bara surfa dit. Och vi har ju valt att använda editorn codethemicrobit.com. Så vi surfar dit. Codethemicrobit.com. Och kommer till den sidan som är Code the Microbits. Den ser lite annorlunda ut på iPaden. Jämfört med vad den gör på datorn. Den har ju ett vertikalläge och simuleringsvyn är här nere till vänster. Så om vi skulle göra en liten programmering där vi gör en liten namnskylt på microbiten. Mm. Då går vi in i Basic och drar in Showstring som visar upp en text. Och då behöver vi byta ut den texten. Så vi trycker där på Hello och byter ut den till ditt namn. Till mitt namn. Och vad heter jag? Jag heter Carl. Sådär. Okej. Okay. Och vi vill att den här texten kommer visas hela tiden. Så då lägger vi också till en forever loop. Och kopplar ihop den. Sådär. På det sättet. Och nu är vi färdiga med att programmera. Så då trycker vi på ladda ner-knappen där. Och den här processen den tar också en liten stund, så man får ha lite tålamod här och ja, vänta in det. Det är nu din webbläsare laddar ner filen, så det kan ta en sekund innan man ser någonting hända. Och när webbläsaren då har laddat ner filen, då får man frågan om man vill öppna den här filen i sin microbit. Och vad som händer då det är att den öppnar appen för microbiten. Och nu kommer vi till en liten kluring, för nu ska vi flasha microbiten som det heter. Och att flasha det betyder att man för över koden ifrån iPaden till microbiten. Vad som är viktigt att tänka på här, det är en upptäckt som våra kollegor har gjort som inte är riktigt tydlig. Och den gäller att man behöver förbereda microbiten innan man flashar. Så det ska vi helt enkelt göra. Vi trycker ner, håller ner A och B-knappen och reset-knappen på baksidan. Tills vi får den här pairing mode. Och då trycker jag på flash-knappen här.
Och då börjar den att ladda upp koden ifrån iPaden till microbiten. Och det här tar också en liten stund. Ja, för det går ju långsammare eftersom det går över Bluetooth istället för en sladd. Och i det här skedet så kan det vara så att saker och ting kan gå lite tokigt. Det är inte självklart att det här funkar på första gången, och det har att göra med att det är ett Bluetooth-protokoll. Och det finns också andra saker som kan vara lite trixiga med just blåtand. Så det kan vara värt att veta det, att man får ha lite tålamod och kanske pröva en gång extra eller två. Men nu ser vi att den börjar ladda färdigt här. Mm. Och då får vi direkt feedback på microbiten. Ja, ditt program körs direkt. Så det vi skrev i editorn, Carl, och att det ska loopa i en forever loop, det görs nu på microbiten. Så på det här sättet kopplar man ihop sin iPad eller annan mobilenhet med sin microbit och för över kod med den editor som man har valt.